Kommer här och har cirka 100 meter kvar till start. Så det har gått i eftermiddagens andra lopp. Snabb ut och till ledningen. Två Ramona Win. Markförlust innan bilen släppte var det för 9 Olfa Vareko. Så galopperar nummer 6 Itzy Bitsy. Galopp för 5 Rydéns Jekana. Utifrån laddas bland annat också nummer 8 Daisy Book och däremellan 7 Play i Diablo. Kommer då här ur den första svängen. Vi ser Erik Adielsson bakom 2 Ramona Win i längdens ledning. Fram med 8 Daisy Book och som dock får spara av nummer 7 Play i Diablo. Rygg på ledaren för 3 Cindy Photo när vi passerar 500 meter. 3 hästar i bredd här upp till 500 meter. 11,9 är tidsnoteringen för halvvarvet. I andra spår sedan en bit ner nummer 4 Wild Western Lady. Diskvalificerad nummer 5 Rydéns Jekana Mikko Aho. Väldigt tuff inledning för 8 Daisy Boko som nu landar först i andra spår i alla fall. Ner bakom ledaren nummer 7 Play Diablo. Kommer då här ur svängen i andra spår som tvåa sedan nummer 3 Cindy Photo, tredje inne nummer 1 Candy De Castella följd av utvändiga nummer 4 Wild Western Lady. Kommer ur svängen här med 2 Ramona Win i täten. Kommer till 1000 meter på 1.14,9. Längre ner i fjärde invändigt, nummer 10, Nordette. Utvändigt om Nordette har vi 11, Breezy Artist. Sedan finns 12, Stelina som femma i andra spår. Där invändigt 13, Prima Eagle. Så ansluter efter sin inledande galopp som sista häst, nummer 6, Itzy Bitsy. Samtidigt som 2 Ramona Win går ut här på den sista på den långsidan med utvändiga 8 Daisy Boko, rygg på ledaren 7 Play Diablo. Nu attackerar ner från kön 11 Breezy Artist först via tredje spår, får med sig 12 Stelina i det angreppet. Kommer här upp till 1500 meter på 1.15,2. De är sida vid sida här när det vankar slutsväng 2 Ramona Win och utvändiga 8 Daisy Boko. Ut i spåren också med nummer 3 Cindy Photo som drar tåget nu först i tredje spår. Där bakom finns 11 Breezy Artist, 12 Stelina i trea i tredje spår. Vi kommer då här i mitten av den sista svängen så är det övertag faktiskt i andra spår för 8 Daisy Book. Och där finns i spåren nummer 3 Cindy Photo, där finns 11 Breezy Artist, där finns 12 Stelina som nu kommer ut i fjärde, femte spår. Men när vi kommer in på upploppet så är det ett grepp här ute i banan för nummer 3 Cindy Photo. Men nu kommer Stelina ut i banan och närmar sig. Cindy Photo leder när Stelina dyker upp långt ut i banan för Örjan Kiström som sitter blickstill här den sista biten. 3 eller 12 den sista biten. Det är 12 Stelina som avgör i vanlig Kiström-stil. Örjan Kiström på vägen i vinnarcirkeln. Han har precis vunnit Big Travels lopp med Stelina som tränas ut av Robert Berg. Grattis Örjan. Tack så bra. Säger vi om det här racet? Ja, hon gick riktigt bra tycker jag. Fick gå och rygga länge och spurta riktigt fint. Mm. Det är en häst som du känner väl sedan tidigare. Ja, jag har kört den många gånger. Och hon är ärlig, hon går alltid till slut om man bara har lite kraft kvar. Så att hon gör vad hon kan. Du känner dig segersäker där in på upploppet? Ja, säker är man väl aldrig, men det kändes bra i alla fall. Mm. Vad har du att säga om Ryan Broline som du kör i svensk uppföljningslöpning? Ja, hon har gjort det jättebra så här långt och gick ju bra senast och har ett fint läge. Sen är det naturligtvis hårda hästar ett sånt här lopp så att ja, vi får se hur långt det räcker, men jag hoppas det kan bli en bra placering. På rätt är du förstås jättenöjd med. Ja. Grattis till det här, en bra början på dagen. Ja, tack så mycket. Örjan Kihlström och Stelina var svaret i Big Travels lopp. Det är Robert Berg som tränar.